Y claro, yo, bien. Yo tendría que decir nada más que eso le falta para inglés de publicidad y a menor forma. Yo tendría que decir nada más que hoy. Joder, eso. Su aventurita. De nada, el joder. El gran, pero no le son. Blue, gran. Gran o blue. Yo soy de nada. Solo sé que yo soy de un grupo de memoria que no es. Like Carnage from Spider-Man. Joker from Batman. Random vet inte vad riktigt men. Så den här. Som jag blir väldigt nöjd med. Den här. Som är ganska cool. Och sen den jag gjorde igår som jag hade slå på idé. Det är svårt att se men det är egentligen Batman. Jag tror någon ljusare, en mörkare bakgrund för att se. Själva, så att man sa att det var Batman. Det är liksom hon grejerna och så. Det måste jag säga. Ja, men det var allt för den här videon.